morgon och hjärtligt välkommen till Kökets middag. Nu sätter sportlovsveckorna igång här i Sverige och jag ska bjuda på en perfekt rätt att bjuda på nu när det är sportlov. Till er som har kids, som mig, jag har 3 barn och det är många magar att mätta. Då passar det perfekt att laga en gratäng. Och taco, det är ju en favorit hos många. Så jag kommer smaksätta den här gratängen med goda tacokryddor. Lite bechamelsås, en mustig köttfärssås, alltså ni hör. Och auberginen kommer göra hela rätten helt magisk. Vi sätter igång på direkten med auberginerna. Jag delar auberginen i ungefär 1 cm tjocka bitar. Och sen så ska jag pensla dem med olja och grilla dem i ugnen tills de får färg och mjukna lite. Under tiden kommer jag laga en köttfärssås. Den här rätten är ju inspirerad av den grekiska moussakan. Men jag kommer krydda den annorlunda. Och moussaka är en aubergine-gratäng med en god köttfärssås. Jag gör en väldigt enkel köttfärssås, men det är fortfarande väldigt mycket smak i den. Jag fräser lök och vitlök i med färs och idag jobbar jag med nötfärs. Vegofärs funkar också alldeles utmärkt. Och sen kommer jag smaksätta den med tacokryddor, lite krossad tomat, tomatpuré, lite vatten, salt och peppar. Och så ska den få puttra en stund och under tiden kommer jag förbereda bechamelsåsen. Köttfärssåsen puttrar, auberginerna är strax klara och det är dags att göra bechamelsåsen. Och jag håller det simpelt, som allt annat i det här receptet. Jag gör en väldigt simpel bechamelsås. Jag ska koka mjölk, lite vetemjöl och salt. Och det som är viktigt att tänka på när man gör en bechamelsås är att du hela tiden ska röra om. Annars bränns den fast i botten av kastrullen. Och osten vill du inte koka. Den häller du i efter att såsen, alltså bechamelsåsen har fått puttra. Den ska liksom bara smälta i bechamelen. Och sen så ska jag montera ihop min goda tacogratäng. Så där, köttfärssåsen är klar. Och alltså jag älskar den här tacosmaken i köttfärssåsen. Fantastiskt gott, kommer passa så bra ihop med auberginen, med den krämiga bechamelsåsen. Nu ska jag montera ihop det här och sen skjuts in i ugnen. Min mustiga köttfärsgratäng med smak av tacos, med aubergine, en läcker bechamelsås och massa ost. Ställ fram det här på middagsbordet, passar perfekt till alla er som firar sportlov och alla ni andra också förstås. Receptet på den här, den hittar ni hos köket.se. Hej då!